Och vad härligt att se så många som har samlats här. Jag välkomnar allesammans ni som kommer nu också så är med. Här förstår ni, här har vi lyktan och på tändstickorna. Nu är allting nästan redo för julmyset. Är ni redo för en supermysig stund? Ja! Vad härligt! Och snart kommer också alla mina vänner hit. För de har lovat att de ska julmysa tillsammans med alla oss. Och det ska bli så härligt. Och alldeles lugnt och skönt. Känner ni va? Vad fridfullt det är. Vart? Men glada och lille Frans, välkomna! Ska vi bara få jul? Hej, vi kommer snart, vi ska bara sortera ostar först. Ja, det behövs våra stora svartiga ostar. Vad så bra! Det behövs ju inte göras nu. Ja, de kommer nog tillbaka vilken sekund som helst. Det funkar! Häxan! Oj, och Brutte också. Det funkar! Du är i vägen! Ja. Jag har förtrollat min kraft! Nu ska han julstäda överallt, för det är fint! Han städar automatiskt, jag behöver bara hålla i. Oj, jättebra! Oj, wow! Jättefint, häxan! Men häxan? Ja? Häxan, ja men lyssna då! Ja? Ja, och Brutte också! Ja, ska jag trolla så han slutar? Ja. Jag vet inte hur man gör, men kanske så här! Kvista, krasta, krass! Städa nu i hast! Oj, det var ju fel! Det var ju tvärsom! Han var inne i villan! Oj, jag sopar här bort och kommer på golvet! Nej, men hej, jag Brutus! Oj, här går det undan! Brutus! Ha, ha, ha! Oj! Det gick undan. Ja. Nej, men det här kommer bli härligt ändå. Snart kommer det bli lugnt och skönt. Ja, min goda vän Elva Flinga. Hon hade ju också lovat att hon skulle komma hit och julmysa med oss. Har ni sett Flinga någonstans? Ja. Jag ser henne inte just nu. Men hon kanske inte är långt borta. Kan ni hjälpa mig att ropa på Flinga? Ja. Vi ropar på tre då. 1, 2, 3. Flinga! Nej, men det är ingen fara. Vi kan ju sjunga någonting kanske. Lite bjälleklang. Känner ni julfriden, va? Är det någon som har sett min stav? Har du sett min stav? Nej. Lugn, Flinga. Vi hittar något där. Snart kommer sorteringen. Ja, vi kommer alldeles strax. Vi kommer ta den. Jaha. Men vi är alla snöflingor. Vad är min stav? Oj, det blir ju sopret överallt. För häxan, jag går inte stå på, men det blir ju fint. Ja, det går att ta nu. Och du älskas, Brutus, nu får du sluta. Brutus, det går för fort. Ursäkta dig! Nu får ni väl sluta springa runt som yra höns. Vi skulle bara få nej. Nu har ju ni lovat att ni ska julmysa tillsammans med mig och alla barnen. Men stav då? Flinga, måste du ha den nu? Men nej. Vi ska väl städa och göra fint just nu? Men måste vi göra det just nu? Måste vi inte? Nej, vi kan väl göra alla sakerna som ni måste göra senare. Men för nu ska vi ju vara tillsammans allihopa. Det är ju det som julstunder handlar om. Eller hur, alla barnen? Ja! Då så. Ja, alltså hörni, just det. Ni har ju faktiskt rätt. Det är så mycket viktigare att vara tillsammans än att sortera gamla ostar. Ja, alltså,
Ja, Brutte, vi behöver kanske inte städa bort all grus och snö precis just nu. Förlåt, Sagofen. Tack, mina kära vänner. Men då kan vi ju äntligen starta julmyset nu. Ja! Åh, Sagofen, det mysigaste, det bästa med julmyset, det är du tänder julens ljus. Fast det jag tycker är mysigaste med julmyset är att vi får sjunga en massa sånger. Jättefint, Leksand. Tack! Men jag tycker det bästa är stunden när tomten och tomtemor kommer hit. Och hela luften fylls av magisk tomtekraft. För jag har längtat efter julmyset så länge. Ja, men Sagofen! Ska vi inte ta och ropa på tomten och tomtemor då? Och på tre! Ja! Okej, okay. 1, 2, 3! Tomten och tomtemor! Är det någon som ser dem? Ja! Jag tittar! Hej på er allesammans igen. Vad roligt att se er här. Jajamensan. Ja, vad härligt med lite julmys. Ja, det är en stund när vi ska komma ihåg vad julen innebär. Ja, precis. Just det här att man ska vara tillsammans och man ska se varandra verkligen och höra varandra. Ja, samlas och ha det riktigt, riktigt mysigt. Och är det så att man känner någon som sitter alldeles ensam? Ja, men ta och bjud in dem så att de också får vara med i gemenskapen tillsammans med er. Och så ska ni komma ihåg tomtekraftslöftena. Ni ska komma ihåg att ni ska vara snälla mot er själva. Och så ska ni komma ihåg att ni är bra precis som ni är. För det är ni. Ja, verkligen. Och jag kan bara säga så här då. Må tomtekraften vara med er. Nu och för alltid. Nu, Sagofen, kan du tända julen i ljus. Oh,
för harmoni. Ja, då vill vi ta tillfället i akt så här den här sista dagen här på Tomteland för den här vintersäsongen. Att önska er en god fortsättning på julen och ett gott nytt år. Gott nytt år på er! Gott nytt år! Åh, tusen tack allesammans! Åh, vad vi är glada att ni har varit här med oss hela långa dagen. Så nu vill vi här på Sagotorget tacka för oss. Men, visst är det så att de behöver hjälp att rädda Rauna där uppe i Trollrike? Ska ni hjälpa till? Ja! Ja, men då går vi dit allesammans. Så ses vi uppe i Trollrike om en liten stund. Jag går springa där. Vi ställer oss och vinkar och gör till er att allesammans. Hej då! Vi ses där uppe. Hej då! Hej då!